Sorlet dör sakta ut. Hörrni, hjärtligt välkomna hit till Riksantikvarieämbetets höstmöte 2012. Jag vet faktiskt inte vilket höstmöte i ordningen detta är. Men däremot är det så att om jag är rätt underrättad så är detta första gången som höstmötet hålls utanför Stockholm. Och då tycker jag och vi på Riksantikvarieämbetet att det är oerhört roligt att få vara på plats här i Malmö. Det är roligt inte minst därför att vi har fått förmånen att samverka med Länsstyrelsen, med Region Skåne, med Malmö kommun och inte minst med Malmö museer. Det har varit ett fint samarbete och det är också så att den här staden, den här regionen är oerhört spännande. Det händer mycket, stora omvandlingar. Det bedrivs ett väldigt spännande och aktivt kulturmiljöarbete också i staden och i regionen. Hörrni, temat för dagens höstmöte, eller den här veckans höstmöte, det är ju kulturarvet och det civila samhället. Och jag tror inte att det är en överdrift att påstå att huvuddelen av allt kulturmiljöarbete som görs i det här landet, det görs inte av professionella, utan det görs av andra människor. Det görs av fastighetsägare, markägare, ideellt engagerade människor i föreningslivet och på andra sätt. Så har det varit och så kommer det vara i framtiden på olika sätt också. Det är svårt helt enkelt att överskatta insatserna som görs av den ideella sektorn, det civila samhället, när det gäller att vårda, bevara, tillgängliggöra och utveckla kulturarvet. Och det är viktigt därför att vi får möjlighet att träffas så här för att kunna diskutera hur vi på olika sätt kan samverka över olika gränser mellan oss i våra olika roller och utifrån våra olika drivkrafter som vi har att samlas kring kulturarvet. Vi ser också på Riksantikvarieämbetet som vi faktiskt fördelar en del bidrag. Vi fördelar ett bidrag till ideella organisationer inom kulturmiljöområdet och vi fördelar också bidrag till arbetslivsmuseer. Det är ju kanske pengamässigt sett inga enorma summor i det stora hela, men vi ser ju vilken enorm utväxling som de här medlen får. Den här smörjmedlet, den här extra resursen, vad det betyder för alla de här olika ideella organisationerna och arbetslivsmuseerna. Jag tror vi har väldigt mycket att prata om under de här två dagarna som vi samlas här i Malmö. Och jag ser verkligen fram emot att få möjlighet både att höra vad som kommer att presenteras på scenen men också kunna få föra en hel del informella samtal underhand i olika typer av pauser. Det är ju ett viktigt syfte med höstmötet att få tillfälle att träffas, knyta nya kontakter, lära känna varandra även informellt vid sidan av det formella mötet. Ett sätt att göra det kan ju vara att presentera nya personer. Jag tänkte faktiskt göra som så att i och med att vi på Riksantikvarieämbetet, vi är en del nya personer, inte minst i ledningsgruppen. Jag skulle vilja faktiskt att mitt gäng, min ledningsgrupp ställer sig upp, så ska jag bara snabbt kort presentera er för alla andra. Det kan vara en första sån åtgärd för att skapa lite kontakt och skapa lite kännedom. Så att ledningsgruppen på Riksantikvarieämbetet står upp så ska jag presentera er med namn och funktion. Då ska vi se. Knut Weibull, överantikvarie, ställföreträdande chef på Riksantikvarieämbetet, har vi där nere. Sen har vi... Är det Sven? Ja. Sven Göte har vi där borta. Det är svårt att se, du så långt borta, Sven. Sven Göte, chef för verkssekretariatet på Riksantikvarieämbetet. Anna Klint Habbe, chef för fastighetsavdelningen, har vi där. Brittinger Andersson, chef för förvaltningsavdelningen, har vi där. Mikael Jakobsson, chef för arkivbibliotek, där. Och Jesper Andersson, jag ser ett skägg i alla fall och det utgår från att det är Jesper som står längst. Jesper Andersson, chef för administrativa avdelningen. Och Birgitta Johansen, chef för samhällsavdelningen. Har jag glömt någon närvarande? Nej. Ett par frånvarande då också kan jag nämna. Torsten Högby, ny chef för informationsavdelningen på Riksantikvarieämbetet, kunde inte medverka. Och sen har vi också Lars Z. Larsson, chef för
den arkeologiska undersökningsverksamheten som heller inte kunde medverka. Men de hälsar virtuellt till er alla. Så, med de orden så vill jag hälsa dagens och morgondagens moderator välkommen upp på scen, Erik Blix, som ska hålla ordning på oss i dagarna två. Välkommen Erik, jag tycker vi ger honom en varm applåd. Tack så mycket. Tack så mycket Lars. Det är ju annars moderatorns jobb att frammana den här spontant framtvingade applåden. Så ja. Då tvingar vi fram en till Lars också. Tack. Och på återseende här uppe på scenen. Hemskt roligt att få vara här igen. Jag räknade ut här med hjälp av några andra att det här nog är mitt femte höstmöte. Rätta mig om jag har fel. Och det ska bli roligt att få leda det här tillsammans med er. Lite praktisk information här i början. Men jag tänker inte göra det här ensam i år, utan vi har ytterligare en moderator. Er handgångna kvinna här idag, Erika Månsson, vill jag att ni hälsar välkommen på scenen. Och Erika, vi ska ju då kanske till att börja med klargöra varför vi är två och vilka roller vi har. Välkommen hit. Ja, jag är ju radiokille och programledare och brukar vara mötesledare. Och du är i din profession, vad då? Ja, jag är kulturchef i Halmstad kommun. Framförallt så hörs du inte. Men det ska vi nog försöka få någon ordning på, hoppas jag. Ja. Jag får nämligen sätta på av själv eftersom jag har tillåtelse att avbryta eftersom jag är publikens röst på konferensen här, så att det ska ni ta nytta av. Det är därför jag inte hade satt på min mikrofon. Jag heter Erika Månsson och jag är kulturchef i Halmstad kommun. Tidigare var jag vd i Kulturparken Småland som blev årets museum i år faktiskt. Men då tyckte jag det var dags att säga upp mig och göra någonting annat. Då kunde man inte göra så mycket mer med museet. Vi hade ju ändå blivit bäst, tyckte jag så. Mm. Och Erikas roll här idag är väldigt viktig därför att vi ska jobba mycket med att ni har diskussioner kring borden och en dialog med de som står här på scenen. Och vi ska ställa frågor till er som vi hoppas att ni ska besvara. Vi kommer att ha ett flöde av synpunkter in via Twitter, främst för de som följer mötet på distans. Så att de har en möjlighet, ni har en möjlighet att delta i kommenterandet och frågandet. Och allt ska trattas genom Erika här. Mm. Så att om ni har några synpunkter eller frågor eller kommentarer så kommer Erika att finnas här ute. Mm. Även anonyma små elakheter mottager jag då. Om det är någon som har sådant så kan vi se, bestämmer vi om det ska framföras. Ja, och i anonymitetens intresse så kommer Erika då att ta emot dem med ögonbindel. Självklart. När ni säger dem muntligt direkt till henne så att hon inte vet vem det är som har pratat. Ska vi ta lite praktisk information? Här har ni då hashtaggen, ja den hade ni alldeles nyss, hostmote heter den, hashtag hostmote. Om ni då under dagens gång, när ni vill, har en kommentar som ni skriver på er smartphone och skickar till oss, så kommer vi med jämna mellanrum att kolla av det och försöka förmedla de som vi tycker känns mest spännande och relevanta. Och ni kan ju också se de Twitterflödena på de två skärmarna som finns allra längst ner i salen här. Och ibland kommer vi visa dem här framme när det är något riktigt speciellt kul. Men vill ni följa så finns de längst bak i salen. För nu för tiden är det ju så att man stänger ju aldrig av sin smartphone, utan man sätter den i ljudlöst läge och sen så kan man hålla på och jobba med den. Jag ska säga det att Twitter kan ni inte göra på den andra praktiska maskinen som ni har på era bord här. Det ligger en iPad på varje bord. Det är ett dialogverktyg. Ni har ju jobbat med sådana förut här. Det här är ett verktyg som vi ska använda löpande under dagen. Det blir mer riktade frågeställningar och diskussioner. Och då frågar jag, har jag glömt något innan vi tittar på hur ShareLab fungerar? Nej, jag kanske möjligen att man kan använda de här iPadsen både för att ställa frågor som eventuellt kommer fram till föreläsarna och också blir det omröstningar och sådana saker. Så ni kan använda dem hela tiden egentligen. Men för att vi ska slippa dra alla praktiska detaljer under dagen så finns också all praktisk information som ni kan behöva när det gäller tider, innehåll i mötet, programpunkter, vilka som är här. Det finns i menyraden på denna iPad som ni gärna får någon av er dra till er och titta lite grann på. Varje grupp har en. Ni jobbar med den tillsammans. Och
Vi har ju då en list i botten, där finns det praktisk information, den kan ni bekanta er med när ni känner för det. Men uppe till höger i hörnet så finns det en liten knapp som man kan trycka på när man vill skriva någonting. Då får man upp en tom ruta där man kan skriva kommentarer och frågor. Men sen kan vi då också ställa frågor till er. Och då, för att ni ska få öva, så ska vi naturligtvis göra det här med en gång, om ni är beredda på det. Så den första frågan ber jag vår redaktion där nere att visa upp på den här apparaten nu i början. Ska vi se om vi får den på storbildsskärmen här också. Och det här är då en sorts övergripande fråga, Erika, som vi kan tänkas jobba med. Blir kulturarven ska det nog vara mera tillgängliga för alla med ett ökat samarbete med civilsamhället? Ja eller no? Vi är väldigt internationella här idag. Och då är det så, då ska ni, när vi ställer såna här ja-nej-frågor, då ska ni i gruppen enas om ett svar och avge det. Ni får en 20 sekunder på er och enas. Och så ser vi att så fort ni trycker på den här knappen där det står share, då ser ni hur det växer en liten stapel här. Och det är ju då det första svarsalternativet som tycks leda ganska stort här. Vi bryter omröstningen, det kan ni se på en liten cirkel som fylls sakta men säkert när omröstningen avbryts. Jag tror att vi är där nu, va? Mm. Och ett rungande ja från er på den här frågan. Och då undrar jag, ni två som tycker nej, kan ni räcka upp handen så att vi vet var ni är någonstans. De två borden, det var ett bord där. Och, ja, men det tål att diskuteras. Vi ska ställa spetsigare frågor vart efter som kanske tål mera diskussion. Det här är mest för att demonstrera hur grejerna funkar. Vi har lite fler demonstrationsfrågor, eller hur? Ja. Vi vill ju också veta vilka ni är som är här idag. Ja, men först tar vi den här frågan. Ja. Du har sett fram emot det här höstmötet, det, eller hur? Varsågod och svara. Jag hoppas att ni kan enas ganska snabbt kring den här. Det var så att vi hade ett svarsalternativ till, och det var ja, verkligen. Och det var 3% som hade velat använda det. Nej, nu ska vi inte skoja så mycket, utan var det den frågan som du var inne på här nu som vi ska gå vidare till. Nu har ni förstått hur det här fungerar. Vi har en fråga till som vi ska få fram alldeles strax, hoppas jag. Ja, titta, där kom den. Och här är det ju så då att även här ska ju gruppen så att säga kollektivt svara. Men om det nu är två stycken från länsstyrelsen så får ni bara bocka igen. Vi är inte ute efter något statistiskt relevant material här, utan vi vill bara visa att så här kan man också göra. Så varsågod, alla får peta där ni tycker att ni hör hemma bland de här sex alternativen. Och så ser vi då lite grann översiktligt hur ni är sammansatta här i lokalen. I eran iPad finns ju också en komplett deltagarlista så att ni kan kolla om det här verkligen stämmer någorlunda. Central myndighet leder. Ja, det är stor ledning för central myndighet just nu. Är det någon som fortfarande känner sig osäker på var hen hör hemma? Ja. Kommun! Du saknar kommun. Ja, okej. Okay. Bocka för central kommunal myndighet då. Nej, det här var som sagt bara ett sätt att visa hur grejerna funkar. Men det ger ju också en liten bild av sammansättningen. Sen kan ni titta på deltagarlistan själva. Då hade vi inte fler för ögonblicket här, va? Nej, därför att jag tror att det händer grejer här, Erika. Jag tror att Lars, som ni såg på scenen här nyss, är på gång och göra någon typ av inlägg i debatten. Jag tittar lite frågande på redaktionen och för att höra efter om så är fallet. Har vi kontakt med Lars? Ja, titta. Han ska göra ett inlägg. Där kom det. Ja, det var tydligen flera inlägg. Nu kör de
kvadraten där. Det är alltså Lars Zlatan Andreas. Just lite passiv i spelet, men där var han på den med en snygg yttersida. Tycker ni att han ser bekväm ut? Ja, nej, men den är inte dum den heller. Den nådde i alla fall en adress. Åh, där kommer den. Och nu är han uppe i huvudspelet snart. Det är ju där vi ska vara. Där ja. Kunde gått riktigt illa. Jag vet inte om Lars är medveten om att vi tittar på hans inlägg i debatten här, Erika, eller vad säger du? Nu kom det. En riktig genomskärare. Oj! Kulturministern. Hej vänner. Den här arenan är förhållandevis nybyggd, men även den kommer att bli historisk mark. Jag tycker det är kul att vi är här i Malmö. Jag tycker också det är kul att Riksantikvarieämbetet har lagt höstmötet hit till en fotbollsarena. För jag är ju ej blott kulturminister, jag är också idrottsminister. Och det finns klara kopplingar mellan kulturen och idrotten med det tema som ämbetet har valt, det vill säga civila samhället. Att barn och unga ska ha rätt att idrotta, det är en av mina tydliga prioriteringar på kulturområdet. Fotbollen är vår största idrott, men det finns många, många fler. Och nu när vi är här på arenan och vi samtidigt är med ett stort gäng här som är intresserade av historia, så kan man ju tala om det här med huliganism. För att i media åtminstone så får man ju ofta intrycket att fotboll handlar bara om våld. Det är inte så, men det finns här faktiskt historiska rötter. 1200-1300-talet i England så spelade man fotboll mellan byarna. Och det gick så våldsamt till att fotbollen förbjöds. Det första, ska vi säga, mer moderna huliganslagsmålet i England var 1867. Men inte ens vi i Sverige var förskonade. 10-talet, 20-talet fanns det också huliganslagsmål. Och ett av de mest kända tror jag var 1921. En match mellan Västra Frölunda och Gais. Det gick hett till då också. Men idrott är roligt. Och den mesta fotbollen är också präglad av glädje och ska så vara. Vi har en idrottsutredare, Björn Eriksson, tidigare landshövding i Östergötland. Och han försöker på olika sätt finna vägar till att vi ska kunna låta också fotbollen förbli en positiv sport. Men det kan vi prata mer om en annan gång. Vi ses här uppe om en liten stund. För nu börjar det bli kyligt här ute. Hej! Ja, vad fint. Vilken härlig inramning och vilken härlig arena. Även om hon inte hör er så kan ni ju ge henne en applåd, tycker jag.